Kan jag få en kram först? Yes. Bror. Bror, hon sög på mina nipples. Kan jag få en kram? Jag har också sög. Jag också sög. Vad händer? Jag har sög massa nipples en gång. Kan jag få en kram? Ja, men alltså grejen, du fattar inte. Ja, du vet, alltså. Hade ni aldrig varit på månen? Bror, det där är det beror fett fråga. På man, för om man, tänker fråga, så här, alltså. Typ, om man tänker typ så här månen och typ rymden och så tänker man typ livet, i alla fall mitt liv tänker jag på. Alltså grejen är månen i ost, alltså jag vet vad jag har mycket ost. Alltså... Fun fact, det är från Wallis och Gromit där de hänvisar till att Wallis äter ost, vilket han tror finns på månen. Vad tycker han Slim Swayri? Sitter hans rum nu? Fet stor säng, på tal om fet stor. Fet stor balle. Nej, jag tycker inte så mycket om honom. Jag behöver typ inte städa och så skit själv hemma hos mig typ, så det är svårt att komma på någonting att säga om dem liksom. Jag själv är ju ganska såhär fett bra på typ tänk. Ja, jag tycker om mig själv. Vad är det som frågan? Jag vill säga, det brukar inte vara så tomt ni vet. Nej, alltså inte jag, men alltså dem på mig. Det är så här, va, jag är tjockt efter prim. Alltså Johannes, det är jag som är Johannes. Ni måste förstå att jag bor med, alltså jag bor med alltså, Slim Swedish. Och alltså, han har så fucking mycket Asperger. Men i blocken, i disken, vad fan spelar för roll? Disken blir alltid gjord ändå, eller? Tjockt efter problemet, och sen den med andra idioter, han bor här i närheten, man är ganska skön, alltså. Ja, jag bor ju då med könsneutrala Johannes. Han är okej, men han följer inte de reglerna som jag vill ha här och... Han diskar inte. Han fiser hela tiden. Jag gillar ibland. Han är... jag vet inte vad jag ska säga om. Han är narcissist. Ja, jag tycker om mig själv. Han kommer in och tror att han äger allt. Ibland när jag blir irriterad så brukar jag armhävningar. Kolla på den här, ni ser. Måttet där. Det är liksom... Alltså jag slår det sjukaste poäng på någon. Kan jag få en kram? Vad fan ska jag göra med det här? Jag måste göra med hävningar. Kolla på den här. Jag kan 5 stycken. Jag visar då. Kolla på den här då. Jävla vad det fucking kul. Kan du fucking stänga dörren och bara säga? Dickless Dave. Dickless Dave. Kan du inte filma utan... Åh, oh, shit. Då. Kan du filma när vi gör snus trickshot? Ja. Könsneutrala Johannes. Det är fokus nu, brus. Ja, fokus. Ja, fokus. Ja. Oh! Yeah, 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 yeah. Vad gör han? Hon ganska bra då. Alltså jag är snart klar. Jag är också snart klar. Fett bra prank. Jag har gjort en video som typ 5 gånger bättre än den videon. Fett bra prank. Ja, bo, vilka fina fötter, brors. Eilan. Kan ni fett filma mig? Filma mig när jag drar så här asfett. Okay. Asfett. Johannes satt i nere svär. Rör fan inte en snopp här. Nej. Så min prälla bror. Ja, men kör. Här är så här min presentation så ni som tittar. Här är typ lite om mig. Maga 2020.
Fet jag. Fet fest. Adinator bara dessa. Alltså, du är ju hård där. Nästa slide. Här är min barndom. Det bild på mig. Light skin. Jag lämnade så här min första när jag var liten för en fet kaff. Kanjer. Bilden talar för sig själv. Ni känner igen honom. Kanske inte han. Om vi kör skämt och sidor, bror. Det här är fyra viktiga idoler typ i min liv. Som typ känns asbra. Det är ju bara du fyra gånger. Fyra gånger. Och så följer ni mig på Instagram.